svårt att få upp det. Det är väldigt små flugor, vita tossar ungefär. Det är små flugor. Men det finns mycket mat för dem. Så det är kanske ingenting. Jag ska stå och nöta lite mer för här. Gå fram till de här holmarna där. Sen är det färdigt. Men det är en ljuvlig kväll. Och så är det ljuvlig, mitt uppe i fjällen. Det är Gurkfjället bakom mig där. Varför heter Gurkfjället? Jag har ingen.